Jeton tretton egoner en egen företagare han drömmer om att antalet personer i företaget ska fördubblas varje år. Om 20 år skulle jag nog minst ha 100 000 anställda. Tänker han, stämmer detta? Motivera. Han drömmer om att antalet personer i företaget ska fördubblas varje år. Och om vi ska prata att vi har antalet X nu då, det vet inte vi. Och sen ska vi fördubblas varje år. Varje år. Så har vi, och sen fortsätter vi då varje år. I hur många år? 20 år. Så har vi X multiplicerat med 2 på till 20. Och vad blir det? Hoppas att vi kan se det också. Två upphöjt till 20 blir 1 miljon. Nej, jo, 1 miljon, 48. X multiplicerar med 1 miljon, 48 000 576. Så, men om det är bara 19 då, därför det finns redan här X, så kan ni göra också X. Jag skulle bara göra X här. Multiplicera med 2 upphöjt till 19. Så har vi 2 upphöjt till 19. Så har vi även det. Så har vi X multiplicera med 524 288. Så, ja, minst, ja, det är mer än minst i alla fall. Vad säger facit i 14 och 13? Säger hon så här, ja, det stämmer. 2 upphöjt till 20, motiveringen är, ja, där. Han skulle ha över 1 miljon anställda, som är lite orimligt, men ja, man vet aldrig. Så den här första, men även om man är bara 19, om man den här är han själv då, om man säger så. Och sen dubbleras och dubbleras och dubbleras. Så det blir, ja, 2 upphöjt till 20. Om han är ensam först. Så även om det bara är 2 upphöjt till 19, så det stämmer fortfarande.